Stockholmsbörsen pendlar runt nollan denna torsdag i linje med ledande Europabörser. Och det var ju dystert i USA igår. Det ser ganska dystert även idag när terminerna pekar mot minus. Men desto roligare här i studion. Torsdag 30 maj, vi säger välkomna till Börskoll. En oväntat stark BNP-siffra idag. Kan den sätta käpparna i hjulet för Riksbanken? Ja, Viktor Munkhammar ger ganska lugnande besked. Och så gästas vi av AP1s vd Kristin Magnusson Bernard. Det blir börs, risk och krona bland annat. Men först, nyheter. Ja, vi har en Stockholmsbörs som inledde på minus men som har blivit lite muntrare under dagen. Det är räntekänsligt i topp på OMX30 efter att amerikanska tioåringen kommit ner under 4,60 igen. Sinch går bland annat mot en stark vecka och adderar nästan 4% idag. SBB också stiger närmare 3% efter att ha avtalat med Kåpan Tjänstepension om att dela upp det gemensamma ägda bostadsbolaget SBB Kåpan Bostad. Och SBBs plan är då att samla hela bostadsbeståndet i Svea Fastigheter inför en ägarspridning. Boliden då? Ja, de backar mest på OMX30 efter att kopparpriset då kommit ner de senaste dagarna. Vi kikar till en rapportör, det är bostadsutvecklaren Beskab som har släppt sin första rapport sedan samgåendet med Aros Bostad och man tappar drygt 1% idag. Antalet bokade och sålda bostäder i produktion minskade men vdn Magnus Andersson ser en förbättrad marknad framöver. Vi har ju varit inne i en väldigt tuff period här de senaste 2 åren men marknaden förbättras definitivt och vi ser tydliga tecken på det. Vi har en bokningsgrad på 86%. Den går visserligen ner lite grann, men då ska man säga att 86% är fortfarande väldigt, väldigt högt. Så kikar vi till Viaplay som ju var i hetluften igår. Man backade 2,5% på beskedet att man har säkrat Champions League-rättigheterna i Sverige och Danmark för 3 år framåt. Idag är det istället upp 6%. Lastbilstillverkaren Traton stiger 4 efter att Pareto inlett bevakning med en köprekommendation. Och så får Saab nästan 2% rekyl upp efter att man backade 5% igår. Storbanken City menar att den här reaktionen på de uteblivna Gripenplanen till Ukraina, den var inte riktigt motiverad. Ja, vi nämnde svensk BNP inledningsvis och den ökade under första kvartalet med 0,7% i både kvartals- och årstakt. Och det här var en betydligt större upprevidering än väntat och långt över Riksbankens prognos som ju är en tillväxt på 0,3% för helåret. Och vi frågar då DIS Viktor Munkhammar om det här kan tala för att Riksbanken blir lite försiktigare med att lätta på penningpolitiken framöver. Men han gav alla bolåntagare några lugnande ord. En oro de har är att nu att de först börjar prata om räntesänkningar och sen också nu har sänkt räntan en gång. Att hushållen liksom ska springa i före, börja göra sig kalas i tankarna. Lite sådana tendenser har vi ju sett på bostadsmarknaden och att det därmed ska skapas ett efterfråga- inflationstryck i ekonomin som hindrar dem från att fortsätta att sänka. Det är flera som har pratat om det. Och det här skulle ju kunna vara möjligen en signal om det då. Så att absolut, så på marginalen gör nog det vi har sett här nu att de är lite mer försiktiga. Men som sagt, jag tror inte att det är ingen revolution som har skett här. Nej, men 2 sänkningar i år ligger fortfarande kvar, men någon gång under andra halvåret, eller vad skulle du gissa? Ja, Riksbanken har ju sagt 2 sänkningar under andra halvåret och varit väldigt tydliga med att juni inte är aktuellt. Jag tror väl fortfarande att om det ska bli något annat än 2 så är det snarare 3 som är aktuellt än att det skulle bli färre. Och det tycker jag fortfarande gäller. Det är framförallt att det ser inte ut och vara på väg att skjuta fart någon inflation i Sverige, snarare att den här nedgången vi ser kommer att fortsätta, säkert lite hoppigt, men inte minst dagens prisplaner då tyder på att det kommer fortsätta utvecklas på ett bra sätt, och det är trots allt det avgörande. Om ekonomin sen växer, det är ju som alla andra är ju Riksbanken glad över det. Det viktiga är ju hur det påverkar inflationen, och där ser det fortsatt bra ut. Ser fortsatt bra ut och kronan har stärkts något idag samtidigt som svenska räntor sjunker i linje med de europeiska. Om det här och mycket mer ska vi prata med nästa gäst om AP1s vd Kristin Magnusson Bernard. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Roligt att ha dig här och denna ständigt aktuella krona. Är du oroad för den?
Nej, det är jag faktiskt inte. Och min allmänna hållning är ju att en valutakurs är vad den är om man har valt en självständig penningpolitik. Sen hanterar man de fluktuationer som uppstår bäst man kan. Det beror på vem man är, om man är en investerare, om man är ett bolag eller ett hushåll. Men det är klart att jag tror att också hela det här fokus på kronan. Det handlar ju om att vi har varit igenom en tuff period, det har varit stökigt och många känner nog det vore skönt att veta hur det blir. Mm. Men ser du, för samtidigt som kronan har utvecklats otroligt svagt, man ser att även om Riksbanken gick före ECB nu så är man ju väldigt tätt sammankopplad ändå får man säga med liksom ECB. Så att känslan är ju att många börjar vackla och kanske ändra uppfattning om euron och det vet jag att även du har börjat fundera över. Det här är en stor och svår fråga och den rör ju så väldigt många mer än oss till exempel. Det vi ser i bolagen är ju att man funderar på hur hanterar man den här osäkerheten bäst, hur hanterar man volatiliteten. Vi ser att de bolag som kan styra både intäkter och kostnader till andra valutor som euron gör det. Och jag tycker det är en intressant trend, en långvarig trend att prata om också om delar av vårt näringsliv, om man ska hårdra det lite, på sätt och vis i praktiskt mening gå med därför att man håller sina valutaflöden utanför den svenska kronan. Då blir det ju så att olika delar av samhället möter olika konsekvenser och det är viktigt att prata om. Mm. Men jag tänker, hur skulle liksom den svenska tillväxten kunna påverkas av ett euro? Liksom samarbete? Ja, det beror ju på som allt annat vad vi gör i övrigt. Gör vi rätt reformer? Har vi ordning på statsfinanserna? Har vi bra bolag som bygger välstånd? Då kommer vi klara oss jättebra. Men det där beror på så mycket mer än vilken valuta vi har. Så att euro eller inte, det är ingen silverbullet. Mm. Jag får bara fråga, blir det problem när Riksbanken ändå nu har börjat fokusera mer på just kronkursen och vi har en flytande och lite svagare valuta? Ser du det som ett problem att vi också i inflationsbekämpningen behöver ta hänsyn till kronan? Vad jag och jag tror många investerare med mig skulle instämma i att jag tycker Riksbanken har varit väldigt tydlig i sin kommunikation. Man förklarar vad är det man tittar på, vad bryr man sig om, man har tydliggjort hur tittar man på en inflationssiffra som blir bättre än väntat, tillväxt som kanske blir sämre och hur kommer växelkursen in i allt det här? För det är klart att kronans utfall påverkar inflationen i sin tur. Jag tycker personligen det har blivit lättare att förstå hur man tänker så jag ser inte en målkonflikt där men andra kan göra en bedömning. Mm. Men då som investerare, hur är era valutapositioner idag? Jag tänker att de inte är jättemycket i kronan. Det är ju så att vi valutasäkrar till viss del i portföljen för det har vi ett lagkrav på. Det man kan säga är att dollarn har ju varit starkare än vi normalt brukar vara vana vid den här delen i cykeln. Så vi har ju en större öppen valutaposition än vi kanske skulle haft i andra lägen när man ofta väntar sig att Federal Reserve ska börja sänka räntan först. Vilket brukar betyda mer dollarsvaghet. Så att relativt sett kan man ju säga att den här styrkan i den amerikanska ekonomin vi har sett och de lite mjukare inflationsutfallen på den europeiska sidan. Det är klart att vi agerar på det. Mm. Och hur agerar ni nu när Riksbanken har börjat sänka och vi är på väg ner från den här räntetoppen som vi har haft? Det jag tycker är viktigt för många bolag är att fokusera inte så mycket precis på den här sänkningen kommer. Det kommer komma ett par flera stycken sänkningar, men vi kommer också landa på en långsiktig ränta som kommer ligga högre än vad vi var vana vid tidigare. Och det gör att vi fortsatt behöver vässa balansräkningarna, kunderbjudandet, finansieringspolicyn. Så det kommer fortsatt vara en annan miljö än vad vi kommer från, men lättare än vad det har varit i närtid. Och den där dragkampen mellan vad vi går in i och den här faktiskt vi börjar se skjutsen nu från en konjunktur som nog har bottnat lite, den ser jag att många bolag kämpar lite med. För att när man kommer ut en tuff period, då har man ju trimmat att all man kan. Och nu kanske man helt plötsligt möter en mycket större kundefterfrågan, ska växla upp. Inte så himla lätt om man har vänt och vridit på varenda öre. Och dessutom har vi de här strukturella krafterna inom försvarsinvesteringar, till exempel infrastruktur, klimat, som gör att efterfrågan är rätt stark på många håll. Mm. Men just att vi liksom är på väg ut ur den här tuffare perioden. 2023 var ju ett ganska deppigt år, 2022 också. Får man säga. Men just hur agerar ni i det här läget för att ändå följa med de nya, ska vi säga, supercykler som kommer? Ja, det här är ju normalt ett läge när vi är konstruktiva till att ta risk. Och vi har ett högre risktagande i portföljen än vad vi hade när vi gick in i året och för ett år sedan. Och samtidigt så är det inte en miljö där man kan lägga sig i hängmattan och bara köpa
mer av börsen, därför att det är fortfarande nervositet. Vi ser att enskilda makroutfall till exempel driver väldigt mycket utveckling. Och även om vi har de här supertrenderna vi pratade om, så kommer inte alla bolag inom en sektor bli vinnare. Så det gäller att både hålla koll på det långsiktiga som driver saker i det stora och ha örnkoll på hur enskilda bolag positionerar sig i det där. Och det gör vi ju förstås på olika sätt beroende på vilken strategi vi pratar om. Men tycker du att det är ett lättare eller ett svårare investeringsklimat idag än för ett år sedan? Jag skulle faktiskt säga att det är lite svårare nu. Därför att för ett år sedan var det en ganska tydlig återhämtning och en ganska tydlig förhoppning om inflation som kom ner och så vidare. Här har det ju varit lite foxtrott över det hela. Det är två steg framåt och sen lite bakåt igen. Och även om det går uppåt över tid så är det lätt att ryckas med. Det tror jag många har gjort. Och där får man också akta sig så att man inte blir för blind i sitt risktagande. Och det är fortfarande så att börs- och räntemarknader inte riktigt beter sig tillsammans på det sätt som vi är vana vid. Så det är fortfarande läge att vara uppmärksam. Och i den här avvägningen då med mycket eller lite risk, hur tänker ni kring noterat och onoterat i den här miljön som vi är i nu? Det vi ser är att noterat och onoterat har fungerat väldigt mycket på det sätt som vi hoppas i portföljen genom den här perioden. Det vill säga att de rör sig på lite olika frekvens. Det vi tror nu är väl att noteringarna för den onoterade portföljen, och det är mycket noterat och onoterat att hålla i huvudet där, de bottnar eller nära att bottna. Jag tror, här sticker jag ut hakan lite, men jag tror att vi kommer se bottenkänningar i fastighetsmarknaden någon gång här under halvåret, och sen kanske vi till och med får se lite uppvärderingar mot slutet av året. Och det gör ju också att det blir lättare för oss att styra portföljen. Då är det lättare att veta att nu går vi i en riktning i hela portföljen än när vi kan behöva röra oss i många riktningar. Men är ni på väg att vikta om där på något sätt, eller är det saker som ligger längre fram? Nej, men tittar vi till exempel på hur mycket vi normalt allokerar till fastigheter, så är det klart i takt med att det har skrivits ner och i takt med att börsen har gått väldigt bra, så har vi just nu mycket mer noterade aktier i portföljen än vi ibland har haft i andra lägen. Samtidigt så är ju inte så att vi behöver slaviskt hålla en allokering i ett visst läge, utan då tittar ju vi efter de möjligheter där vi tror att vi kan skapa värde. Och under tiden kan vi hitta noterade alternativ eller sitta på händerna tills den där möjligheten dyker upp. Men just då, du sa att du tror att vi kommer komma en bottenkänning i fastigheter. Gör det att ni fortsatt är lite avvaktande, eller att ni ser att det är nu ni går in i det fönstret? Vi vill ju helst alltid ligga steget före alla andra, vilket inte är, det är lättare sagt än gjort. Men det som är positivt generellt är att vi ser att det blir fler avslut i marknaden. Då finns det mer data att bygga värderingar på. Då skapas en annan trygghet och då är de goda spiralerna igång. För då går vi från väldigt många öppna dialoger till faktiskt ganska konkreta saker på bordet. På samma sätt ser vi att finansieringsmarknaden och obligationsmarknaden öppnar för många fler fastighetsbolag i större omfattning och även euromarknaden. Och allt det där är positivt, för då behöver vi få en prisbild som verkligen fungerar. Sen så är det fortfarande så, tillbaka till det här, det är inte samma, vad ska jag säga, superexpansiva miljö som det var innan 2022. Så man värderar jättenoga, hur passar det här innehavet in i min portfölj? Är det något annat jag kan trimma ut? Hur bygger jag värde för kunden över tid? Och det är en lite ny värld för en del fastighetsbolag. Mm. Men och jag tänker att det också på ett sätt är lite, kanske inte en ny värld, men en ny gammal värld för er, i och med att ni alltid måste vara full investerade, alltså att det är svårare att hitta torrt krut. Precis, vi måste ju hela tiden jobba så att vi kan få fram likviditet i portföljen. Antingen det är derivatportföljer som rör sig mycket, eller vi skulle vilja göra en större kapitalinjektion i något av våra fastighetsbolag då, för att ta vara på möjligheter. Och där är ju hela tiden den här samarbetet, diskussionen mellan våra förvaltare. Och här är ju, det här är ju speciellt hjälp mot en miljö där man då har inflöden i olika portföljer, att vi faktiskt har en dialog genom fonden. Vad ser du för möjligheter? Vad kan du behöva? Hur kan jag vara redo för att hjälpa dig när det dyker upp? Mm. Men och då, så att, fastighetsmarknad, låter det som att det ändå är läge att hålla lite utkik, kanske lite snabba? Ja, vi hade ju sådana nyheter här precis innan, ja. Också Kåpan, SBB och även Beskab som ser lite förbättringar. Mm. Så. Mm. Men är det några andra liksom trender som du tittar på, eller sektorer som är extra viktiga för er att hålla koll på just nu? Det finns ett antal megatrender, och det är ju allt ifrån investeringar i försvar där det också
för oss är en sektor som vi har varit investerade i längre än en del andra investerare, och där tycker vi ju att vi har på fötterna att bedöma bra möjligheter. Vi ser ju mycket som rör både energieffektivisering, energiförsörjning, infrastruktur förstås, men också olika sätt att göra till exempel infrastruktur bygg smartare. Så det är spännande, och framförallt se kopplingarna mellan hur man använder AI och digitalisering i de här lösningarna. Mm. Och om vi tittar på lite liksom större bild. Vad tänker du om marknaden nu, den här liksom ändå otroliga börsuppgången som vi har haft sedan oktober, även om det just nu är lite svajigare? Hur går dina tankar? Nej, men det börjar väl bli lite syrefattigt på toppen här och där, om vi inte då ser ytterligare makrostöd i termer av att räntesänkningarna faktiskt kommer, inflationen svalnar av och tillväxten fortsätter vara fin. Så att det är klart att jag förstår att det kommer lite nedgångar då och då. Och samtidigt så är en nedgång alltid en möjlighet. Mm. Men jag tänker att man också blir sugen på att plocka hem vinst för att kunna... Ja, och det är ju något vi gör kontinuerligt. Så naturligtvis jobbar vi hela tiden med det också. Mm. En intervju med Affärsvärlden i december så fick ju du frågan på hur du såg på att bli riksbankschef. Jag tänker att jag kanske inte ställer just den frågan. Men det du sa var att du skulle fokusera på AP1 och att du såg att ni kan åstadkomma mycket mer än vad ni har gjort hittills. Vad är det ni inte har åstadkommit? Jag ser ju att nu har vi egentligen under mina första 4 år byggt en massa muskler som vi nu är redo att använda. För precis som många andra organisationer och bolag så ja, men delvis har vi ju faktiskt jobbat i motvind. Det har varit covid, det har varit inflationskris, det har varit och är fortfarande krig. Och under den här tiden har vi gjort jättestora förändringar i termer av organisation, mandat, hur vi tar risk, hur vi jobbar med styrelsen. Så vi tycker ju att vi har kapacitet nu att faktiskt använda. Mm. Så vad kommer kommande månader innehålla från er? En stor fråga för oss är just det här att få ihop totalportföljen på ett bra sätt. Att vara smala i det vi ska vara smala och plocka upp en exponering någon annanstans. Vi ska inte göra allt på alla ställen i fonden, utan vi ska våga vara spetsiga men också ha den här beredskapen. Och det är ett antal olika spakar att dra i samtidigt, och det är det som gör jobbet så kul. Mm. Och jag tänker att en del av jobbet också är ägarstyrning. Oh ja. Vad gör ni där? Alltså på vilket sätt känner du att ni liksom tar ansvar i den frågan? Kan man säga det så? Absolut, och jag tycker att vi har ett stort ansvar som stor institution, och vi försöker ta ansvar och driva de frågor vi tycker är viktiga för att vi ska kunna ha en god ägarstyrning och för att egentligen demokratin på börsen ska fungera. För att jag tycker det är helt mycket som demokratin i samhället i stort. Jag kanske inte gillar alla aktieförslag som läggs på en stämma. Alla gillar inte de förslag vi lägger, men just den här rätten att kunna lägga förslag aktieägarnas rättigheter är superviktigt. Och det är därför vi till exempel med många andra nu har engagerat oss i, när vi ser i USA till exempel att det faktiskt tar till domstol om det har lagts fram aktieägarförslag som bolaget inte gillar. Då funkar inte den där relationen som det är tänkt. Samtidigt tillbaka till din fråga om ansvar. Det är klart man måste bete sig. Man kan inte lägga vilka förslag som helst. Och där jobbar vi andra änden, för ser vi att det blir väldigt mycket tryck på att ersätta styrelser, väldigt mycket, gör ni inte det här så är ni borta, så använder inte vi våra rättigheter rätt som aktieägare. Så det här är, vi får jobba i båda ändar hela tiden. Men ser du att det finns andra kanske institutionella ägare som inte tar sitt ansvar i de här frågorna? Alla jobbar ju utifrån sina respektive mandat, och för oss som är långsiktiga och ska representera er allihop under lång tid så tycker jag att ansvaret är särskilt stort, för vi behöver stå stadigt. Mm. Och det kommer ju också komma nyheter kanske idag apropå styrning av en ny styrelseordförande för er, men det har faktiskt inte kommit ut än eller beslutats om officiellt. Så att vi får säga troligtvis då stort grattis till det, och stort tack Kristin Magnusson Bernard för att du kom hit. Stort tack för att jag fick vara med. Ja,
Vi ska till skuldtyngda kredithanteringsbolaget Intrum som rusar 17% och därmed lyft över 150% sen botten den 19 mars. Inga nyheter har kommit från bolaget. De säger själva att de inte vet vad det kan bero på, men det vi noterar är att sektorkollegan Lowell har för årets första kvartal redovisat ett cash EBITDA-resultat som steg 7% under 12-månadersperioden fram till 31 mars. I utsikterna skriver bolaget att, alltså Lowell, att serviceaffären visar ett starkt momentum med viktiga kundavtal och ökade utkontrakteringsnivåer. Även Intrum har ju på senare år ökat sitt fokus på just servicedelen av bolagets verksamhet där Intrum inkasserar åt tredjepartskunder. I samma sektor kan vi passa på att säga att Hoist köper en portfölj av Lowell. Och så vill vi passa på att nämna ett mindre bolag som rusar desto mer. Det är First North-listade Opticet som levererar tekniklösningar till livsmedel och växtindustrin. Bolaget rusar över 60% efter att ha fått en order värd cirka 60 miljoner kronor med ett garanterat minsta värde på 43,5 miljoner. Ja, med det sagt så ska vi ta oss till SAS som har rapporterat resultatet efter skatt minskade i bolagets andra kvartal. Det var minus 3 miljarder mot minus 1,4 i fjol. Intäkterna ökar dock 1 miljard till 9,9 miljarder. Och i och med bolagets rekonstruktionsprocess så kommer ju aktien att avnoteras under sommaren som tidigare nämnt. Och trots den vetskapen och trots att vd Anko van der Werff då har upprepat att aktien är på väg mot noll så har det ju varit en hel del spekulation och handel med aktien. Den är ju ganska kraftigt ner idag. Men Anko van der Werff fick då i Börsmorgon frågan om han själv har ägt aktier i bolaget. No, I did not. No, and I think also there, right, it's that combination of all these things that have happened over the years. But yeah, to your earlier point, really advising people once again, do read the reports that we put out there. Be very clear on your own decision making, because we have been very clear that we expect no recovery for the shares. So also the trading that happens right now, truly read what we have put out there, and we know what our plans are, and we have been very vocal about it. This company will delist over the summer. Revisionsjätten PwC riskerar rekordböter i Kina när kollapsen av Evergrande utreds, det uppger källor för Bloomberg News. Utöver miljonböter skulle påföljderna också kunna inkludera nedstängning av några av PwC:s kontor i landet. Och vi stannar i Kina. Enligt en ny undersökning som görs av bland annat Business Sweden och Svenska Handelskammaren i Kina så är det utmanande för svenska bolag i landet. En tredjedel av företagen ser en snedvriden inhemsk konkurrens och det är en av flera utmaningar. Det sa Business Swedens regionchef för Östasien och Oceanien Joakim Abelén när han gästade tidigare i veckan. Det är tufft för bolagen i Kina. Vi frågar ju varje år i den här affärsklimatundersökningen som vi gör tillsammans med ambassader, generalkonsulat och svenska handelskamrarna i alla marknader runt omkring i världen och har gjort i flera decennier faktiskt. Och vi kan ju följa hur klimatet är också jämföra. Det är svårt att jämföra olika marknader, men det är enklare att jämföra samma marknad över tid. Och där kan man absolut se att affärsklimatet i Kina har gått ner. Affärsklimatet i fastlandskina är nu nere på en nivå som heter 2,9 på en skala mellan 1 till 5. Och vi har inte sett den noteringen någonsin tidigare. Mm. Kan man säga, vad beror det på? Ja, men det är många faktorer som påverkar affärsklimatet självklart. Frågar man bolagen så lyfter de exempelvis Kinas ekonomi som inte har gått som man hade hoppats efter covid som en väldigt stark orsak. Men man lyfter också självklart världsekonomin och den geopolitiska situationen. Och det här är väldigt unisont med vad man ser i EUs liknande. EU-kammaren gör affärsklimatundersökningar bland alla EU-bolag i marknaden och de säger exakt samma sak. Så att det är inte unikt för svenska bolag, men europeiska bolag känner verkligen av detta. Mm. Men kan man säga något då hur det går för svenska bolag i Kina versus kinesiska bolag i Kina? Ja, den är intressant faktiskt, för där har man sett. Och de senaste åren så har svenska bolag ofta lyft att de har haft en tillväxttakt som har varit lite lägre än den sektor som de är i. Vilket har betytt att många inhemska bolag har vuxit snabbare och man har tappat marknadsandel
I år för första gången så ser vi istället att många bolag säger att de har en aningen högre tillväxt än den sektor de är i. Det är lite olika i olika områden. Bland annat industribolagen känner man fortfarande att man ligger lite efter den generella tillväxttakten. Men tjänstebolag, konsumentbolag etc. känner till och med att de ligger lite över. Så det betyder inte så mycket att svenska bolag har accelererat, men mer att kinesiska bolag och marknaden som helhet har saktat ner. Ja, vi har PCE-inflation att se fram emot imorgon. Kan den stöka till det för fredagsbörsen eller till och med för amerikanska räntesänkningar? Ja, Sofie berättar här om förväntningarna på morgondagen. Det blir makrotungt avslut på denna vecka när vi laddar upp inför räntebesked under nästa vecka. Och fredagens, om inte veckans, nummer blir ju givetvis när vi får Feds favoritmått för inflationen, mätt som PCE. Som väntas komma in oförändrat på 2,7% i årstakt. Och förväntningarna om när vi kan få en första sänkning har därmed skjutits fram. Enligt CME FedWatch Tool finns en chans på närmare 50% att vi får en sänkning i september. Och här i Europa så får vi preliminär inflationssiffra för euroområdet. Något som blir intressant inför ECBs kommande räntebesked den 6 juni. När centralbanken väntas börja sänka räntan. Inflationen däremot väntas stiga något i maj och komma in på en årstakt på 2,5% mot nuvarande 2,4. Kärninflationen däremot väntas komma in oförändrad på 2,7% i årstakt. Och på det ämnet så vi får även inflationssiffror från Tokyo-området. Den väntas stiga till målet på 2% mot nuvarande 1,8. Och där får vi även siffror för detaljhandeln som väntas stiga till 2% i årstakt mot nuvarande 1,2. Och i Kina så får vi PMI-siffror från NBS. Den väntas komma in närmast oförändrat strax över tillväxtgränsen på 50. Det håller vi såklart koll på imorgon, det vi håller koll på just nu. Stockholmsbörsen handlas fortsatt runt nollan. Terminerna för Wall Street, de ser ju ut att backa vid öppning. Men mot strömmen, Fredrik, där springer. Ja, det är ett skobolag, Foot Locker. De stiger kraftigt här under torsdagen i den amerikanska förhandeln. Och detta efter att man då har kommit med en rapport som var starkare än förväntat från marknadens sida. Och även Birkenstock traskar på. Även den aktien rusar i förhand. Den sandaltillverkaren kanske man inte springer så mycket i, men de har ju presenterat både högre resultat och intäkter under andra kvartalet i det brutna räkenskapsåret. Och så höjer man prognoserna för helåret. Så alla fotfetischer verkar uppfyllas från USA. Det går bra helt enkelt. Hoppas att det gör det även för er idag, så tackar vi för oss kanske. Ja, vi traskar ut härifrån strax. Hej då.